Ja, så här mycket snö har jag hemma just nu. Och det är så här mycket snö jag kommer få. Så ni ser det. Och det är inte så konstigt just då att jag fryser mina händerna. Och här snöade så fruktansvärt väldigt mycket. Och ni ser att jag är helt alldeles snörig. Nästan helt vit. Och jag fryser mina händerna. Så att ja. Det är väldigt kallt ute, men man ska inte klaga på vädret i alla fall inte. Inte det. Men man måste vara duktig på att inte klaga på vädret som sagt.